Jag ska bestämma vinkeln x här. Och här så använder jag mig av randvinkelsatsen. Så randvinkelsatsen ger att den här medelpunktsvinkeln här är 2 gånger 64. 60 gånger 2, det är 120. Så det här blir 128 grader. Så jag har 128 grader där. Och den vinkeln är x och den längden och den längden är lika stora. Så jag har här då en likbent triangel. Så jag skriver så här basvinklarna är lika stora. i en likbent triangel. Så Det här är radien och det är radien. Så därför blir den likbent. Så där har jag också x. Och Då vet jag också det att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så vinkelsumman i en triangel. är 180 grader ger då att x adderat med x adderat med 128 är lika med 180. Och det här betyder då att jag har två x här. 2 x plus 128 grader ska det stå där. En lika med 180 Grader. Hade det stått 130 här så hade jag tagit 180 minus 130. Och det är ju 50. Men nu ska jag ju inte ta minus 130 utan minus 128 på båda sidor. Sådär. Och då blir att 2x är lika med inte 50 utan 52. Sådär. 52 grader. Så x här är lika med 52 grader genom 2, och det gör att x är lika med 26 grader.